Plot. Ett. Två. Kör. Då är det väg i V64s andra avdelning. Snabb ut nummer 7, Working on a Dream, som är på väg mot till ledningen. Galopp 7, Working on a Dream. Ledningen istället nummer 2, Caribou. Nummer 2, Caribou, leder in i den första svängen. Har som första häst i andra spår nummer 6, It's Time. Grygg på ledaren följer 1, Musical Wood. Andra utvändigt just nu, 9, Valpol Severa. Strax ledarskiftet där framme, Joakim Lövgren tar över med nummer 6, It's Time. Som på utsidan har 9, Valpol Severa, som fortsätter i andra spår 500 meter på 16,2. Körningen är framme, nummer 9, Valpol Severa, ut efter ledningen, tar över kommandot med 1500 meter kvar. Längre ner i fältet så har vi först i andra spår, en bit ner 15, Nelly Cobella bakom sig, 2 utvändigt 11, Sherion Tuma. Får tredje utvändigt för nummer 12, Can't Be Seduced. Sedan som fjärde ekipage i tredje spår nummer 14. Diskvalificerad nummer 3, Leona Skaxi, Johnny Takter. Körning upp mot varvet, nummer 15, Nelly Cobella har nu tagit över. Varvet gick på kilometertiden 15,6. Med 15, Nelly Cobella i ledningen ut på slutrundan 11, Kirion Toma utvändigt. Andra utvändigt för 12, Can't Be Seduced, i rygg på ledare 9, Valpol Severa. Tredje invändigt 6, It's Time. Tredje utvändigt 14, Ivory Queen. Fjärde invändigt nummer 2, Caribou. Fjärde utvändigt för 4, Magic Wonder. Där bakom stöter nu i tredje spår nummer 10, Arizona UB. Samtidigt som vi har dem upp till 1500 meter som passeras på 16,2. Med nummer 15, Nelly Cobella, i ledningen, pressad av 11, Sherion Tuma, som är på väg att ta över in i svängen. Tredje spår försöker 14, Ivory Queen. Fram i rygg på Sherion Tuma, 2 utvändigt just nu utan lucka nummer 12, Can't Be Seduced. I vida spår provar också nummer 4, Magic Wonder, och ännu längre ut kommer 10, Arizona UB. Klockan har ringt, det är dags för upplopp. V64-2, nummer 11, Sherion Tuma, har grepp i andra spår med mindre än 200 meter kvar. Jagar av 14, Ivory Queen, och kommer också på stretchen längst in, nummer 6, It's Time. Längst ut 10, Arizona UB, som går mycket bra. Det står mellan Sherion Tuma och Arizona UB, som närmar sig hastigt. Arizona UB!
Resultat lopp 4, V64-2, storlopp, är segrade nummer 10, Arizona UB och Pernilla T. Johansson. Tvåa blev 11, Cherion Toma, André Eklund. Trea blev nummer 6, It's Fine, Joakim Lövgren. Ordningsföljd 10, 11, 6. Segrande Arizona UB är uppfödd av stall Ilsbo HB, ägd av Rolf Johansson i Skara, som också tränar i sulken Pernilla T. Johansson, som hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Pernilla T. Johansson, är du överraskad? Nej, egentligen inte, men det var så pass länge sedan jag vann löp nu, så att det känns inte riktigt verkligen. Så är du mer överraskad över dig själv än över hästen? Jag är mer överraskad över att jag faktiskt lyckades gå först över mållinjen, för det var inte länge sedan, så det var på tid. Du har ju vunnit jättemycket lopp för ett tag sedan. Vad är det som har hänt? Det var inte hänt så mycket, det har bara varit lite stolt ut och sådär, så att det var inte hänt. Är det fortfarande lika roligt att köra? Det är svårt att hålla modet uppe, men sådana här tillfällen lever man på i några år. Arison UB var inte speciellt överraskad när den vann. Varför inte då? Hon har gått fantastiskt bra nu sista starterna, men idag fick hon ett helt omöjligt lopp, så jag förstår inte att hon klarar av det. Men beskriv omöjligt. Omöjligt, först sist timmanligt och låg på något alldeles fruktansvärt. Så jag tänkte att nu kommer hon köra över någon start, men och sen ut och så med sist i tredje spår och jättevid sista sväng, men hon är fantastisk. Hur har ni fått som fruktansvärt nu på det här jobbet i Elfest? Hon var jättefint när hon kom, men hon har fått träna på med vårt upplägg och verkar trivas med det, så att, ja. Du kände att du skulle vinna henne då? Ja, när jag passerar mål var det bättre. Grattis. Tack snälla. Pernilla T. Johansson skrallar till med nummer 10, Arizona UB, som Sören Englund varnar en kraftigt. Snälla på honom. Den andra är en trådbunden mikrofon. Den låter så här någonting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Just nu så passerar en röd traktor förbi mig på banan. Och ja, eller, ja så, det, så den kommer du få gaina på lite då. Så du får välja vilken du vill köra. Så i så fall får han köra med en mitt där uppe. Ja, då tar jag bort den här igen och så blir den andra istället. Segerplering lopp 4, V64-2, storlopp. Här kommer Arizona UB, trädd av Rolf Johansson, Axel Walla, körd av Pernilla T. Johansson. Se på lopp 4.